Hatten i Örebro. Och i dagens avsnitt skakas Örebro av ett stort rån. Glada hatten! Firman! Lyssna här, Arne. Kom in på banken, rånade den på 2 miljoner, kom ut med de 2 miljonerna och inte ett spår. Största rånet i vår stads historia. Tänk om vi kunde få en sån snurr. Våran lilla firma, va? Arne? Nej. Vadå nej? Sorry. Hallå! Håll i lugna nu. Vad jag begriper så vill alla alltså jobba med miljonrånet. Ja. Men nu är det faktiskt så att någon måste också bevaka andra händelser i stan. Som vad då? Åtalet mot en galen hundägare som bit sin brevbärare i benet. Det är väl inget intressant. Vi vill göra journalistiska bravader. Vi vill bli hjältar. Vad sägs om en test utav stans alla restauranger? Ja, jag vill. Hallå, ni får betala maten själva. Ja, hon vill. Någon måste i alla fall åka iväg och ta ett kort på fru Hilda Biskvis hippis. Va? En tant som har lyckats få en hibiskus att bli 65 år. Ja, vadå? Går blomman i pension eller... Jag vet inte. Men någon av er måste gå dit och skriva några rader om blomjärn. Kan jag få någon frivillig? Du, jag sa, kan jag få någon... Alltid samma problem. Ingen vill göra skitjobbet. Fixar! Firman! Lada hatten! Vad är det för en idé? Gå omkring som en annan jävla hamburgare. Det är ju prr! Vad är prr? Reklam! Menar du PR? Jag sa ju det. Dina hamburgare själv! Vi är väl inga springpojkar! Jag har ett journalistiskt uppdrag åt dig! Kom! Ett journalistiskt uppdrag? Sa ju inte att min idé skulle funka! Spring, Arne, spring! Din idé, det var ju min idé! Sa ju inte att du skulle springa, men skit! Karamell. Ja, jag vet. Tack. Vi vill att ni ska göra ett reportage som ingen annan vill. Som ingen annan klarar av att göra. Sånt har vi stor erfarenhet av. Har vi? En tant har lyckats att odla en hibiskus till att bli 65 år gammal. Sånt har vi stor erfarenhet av. Har ni? Dessa myggor. Myggor i januari. Det såg jag en till. Hörrni, vi har kvalitetstänkande på den här tidningen. Jag tror att jag måste låta er genomgå en grundutbildning för journalister på tidningen. Följ med. Okej, grabbar. För det första. För att bli en bra journalist så måste man ha ett stökigt skrivbord. Okej, varsågod. Stöka danska! Vi... Oreda! Nej. Så här ska det göras.
Ni är nu intervjuare. Jag själv är ofrivilligt intervjuoffer. Nu första delen. Var påträngande. Varsågod. Oho, jag skulle vilja ställa några frågor. Ni kan inte bara tränga er på sig. Ni måste respektera mitt privatliv. Nej, men förlåt, men då går jag. Det var dåligt, Ola. Du måste vara mer påträngande. Varsågod. Från Televerket, det är fel på era telefoner. Va? Ska bara ställa några små frågor. Fantastiskt, Arne. Underbart fint. Nu är det dags för skrivmaskinsträning. Så, nu är jag klar. Så det ska det inte vara. Så här ska det se ut. Med stor bokstav och punkt. Nej. Nu går vi till det allra viktigaste. Att ta kort. Kom, följ mig. Så. Ta ett kort. Går det bra om man tar mitt lånekort? Ta ett kort med kamera. En huvudregel. Det är viktigt att motivet är onaturligt. Jag förstår inte. Nu förstår jag. Telefonchefen. Kommer. Motivet är viktigt, men ännu viktigare är bakgrunden. Att bakgrunden och motivet smälter ihop och blir en snygg enhet. Förstår jag inte igen. En blomma måste ha en skog bakom sig för att bli vacker och fin. Då fattar jag. Tack. Telefon. Samma motiv och bakgrund. Arne, kan inte du ställa dig där borta vid den där sopsäcken? Ska jag ta ett kort? Varför då? Varför? Du hörde väl vad... Jakob, kostet. Kolla här, Arne. Det finns självutlösning. Snusk. Nej, alltså. Man kan ta kort på sig själv. Vi provar. Det händer ju ingenting. Så, nu. Du. Ja. Ni är nu klara med journalistutbildningen. Varsågod, era journalistbrickor. Så fina. Här har vi nu adressen till Hilda Hibiscus. Hon med pensionärsbiskvi. Varsågod. Och hörni, håll nu ögonen öppna, för att det var just i det området man sist såg rånarna. Varsågod. Visst, vi ska hålla oss undan. Släpp in oss, kära. Vi ska bara fråga lite. Sätt dig. Lever ni här ensam? Ja. Ja, det kan jag tro. Du har väl ägnat all din tid åt att... Ja, den där... Hibiskrubben. Hibiskusen. Tyst! Var fan är hysteriskusen förresten? Svara! Den är borta. Förlåt, min kollegas uppförande. Han har lite problem med mardrömmar om kriget. Arne! Gasattacken är över! Allt är bara en dröm! Sitta. Lugn igen. Hibiskusen, kan ni ta det borta? Jag går ut och sätter på lite kaffe.
Arne, ta kort på hibiskusen du. Jag vet inte så vilken som är hibiskusen. Vet du inte vilken? Det som är så lätt, det är ju... Den här. Ja. Lera. Men snälla ni, tar ni kort på den där gamla fula fikusen? Ola, hörde du vad hon kallade dig? Mig? Min 65-åriga hibiskus står ju där. Arne, vad är det jag sa? Ta kort här nu då. Ta. Nej, det går vadå, inte. Nej, vadå? Det går inte, det är för mörkt här inne. Vi får ta ut den på balkongen eller något. Oj. Kallt pys på dig. Vad är det? Gå in, försvinn. Terrorister! Ja, det var ju synd. Stackars Hilda. Hilda, stackars jag, stack på reportage. Det går inte att ta en bild av det här. Vi kan ta en bild i alla fall. Ja, ta en då. Jag har skrivmaskin och jag har papper. Jag kan jobba, ja, och skriva maskin. Jag är en journalist. Det är inte trist. Chefen skickar mig att ta ett kort. Och det har jag ju gjort. Ja, jag tar två. För jag är en journalist. Det är inte trist. Jag är en journalist. Kräver. Nu grabbar, hur går det? Vad har ni gjort? Finns det bilder? Bilder? Finns det bilder? Bilder? Det finns bilder. Bilder? Det finns bilder. Det är en kanonbild! Grabbar! Ni är fantastiska! Men vad är det? Pojkarna har tagit bild på miljonrånarna. Va? Och sista avsnittet av Fixar till den glada hatten får ni se om en vecka. Mm, det verkar inte vara så lätt att vara tidningsjournalist alla gånger. Nej, tydligen inte. Lite seriösare försök gör de i reportergänget som vi ser 17:30. Och då...